här är också väldigt, väldigt klassiska viner och kommer från en väldigt, ska vi säga, otroligt vacker och också ganska extrem odlingsmiljö. Man odlar sina druvor längs Dorofloden på de här väldigt branta terrasserna som ligger liksom precis på sluttningarna ner. Man har helt perfekta förhållanden för vinodling här med ganska kalla vintrar och lite varma somrar. Tittar man på just portvin så är det vad vi kallar för ett fortifierat vin. Så det här görs inte alls på samma sätt som Tokaj, utan istället så avbryter man jäsningen av vinet genom att tillsätta druvsprit och således då få kvar, så att säga, lite socker i detta. Det finns ganska många olika typer och karaktärer utav portvin. Idag ska vi fokusera på det vi kallar för en tawny port, som är ju en lite mer så här oxiderad stil. Alltså den har ju legat ganska länge på fat och liksom fått den här lite bruna färgen och en väldigt liksom nötig karaktär. Och i min värld så blir det alltså väldigt, väldigt gott tillsammans med just, alltså på ostbrickan är ju det här fantastiskt. Mm. Sen ska vi komma ihåg att nu är det lite starkare. Vi var liksom på 10% på Tokajen och nu är vi uppe i, ja, jag ska faktiskt kika innan, 19,5. Så det är den här druvspriten man duttar i där, så blir det ju också en högre alkohol. Oh, vad tycker du om den då, doft och smakmässigt? Doftar jättefint. Och man känner ju att det är tydligt att den har legat på fat. Ja, det finns en fatighet, absolut. Och sen tycker jag också att det är det här nötiga, alltså lite torkad frukt, alltså lite dadlar, lite karamell nästan. Och ja, och så som du säger, den här alltså en liten ekfatskaraktär, även om det är gamla fat så finns det ändå, ja, det finns en liten känsla. Och så är det ju, som du nämnde, det här oxida, lite det oxiderade. Precis. Lyckat och till osta. Det finns ju andra vintyper som har det här som oxiderat. Som har stilen, ja, absolut. Ja. Och det här är ju, den här producenten är ju, skriva på sig, den är din häftig producent och det finns liksom, just att de idag gör så väldigt mycket stilla vin, fantastiska viner dessutom. Jag tycker det är snyggt, liten härlig knubbig så här medicinflaska dessutom. Jag är verkligen förtjust i de här och de gör en hel range av olika Tawny Ports i olika liksom åldrar. Det här är en 10-årig Tawny, vilket innebär att det är en medelålder av 10 år då som vinet har. Och jag tänker så här, det är ju säkert inga problem med de här grönmögelostarna här heller. Men någonstans så vill jag nästan tänka kanske lite mer så här lagrad ost, alltså hårdost, eller? Mm, eller hur känner du? Och det har jag med två alternativ där också. Så vi har både hårdostar som vi kan prova. Vi kanske prova en liten ytbehandlad ost där som vi kallar för kittost. Kittost såklart. Just den där heter jag Rödlöva. Och är jättegräddig och härlig och så har den här lite knastriga, ja, alltså man, shit, det är en linnenskultur heter det. Det är ju den som kanske doftar mest här inne, ja, utav de här ostarna som har liksom den här lite stalliga karaktären, ja, också. Just det, kommentarerna vi har fått här nu innan sändning så är det ju den här som sticker ut doftmässigt. Ja, du menar klart. Att de runt omkring oss här har haft punkten. De har inte liksom ringt från den tredje våningen och undrat. Jag smakar direkt. Mm. Men den här är ju också, det är ju fantastiskt gott och just den här lite skitiga, ja, känslan. Det är ju märkligt alltså, men man uppskattar ju det där. Man gillar lite, det där lite, ja, smutsiga. Lite kossa, lite... Ja, verkligen. Ja. Men sen också tycker jag... Animaliskt brukar jag säga. Animaliskt, ja, men sen också en liten känsla av valnöt. Mm, absolut. Som också ligger. Ja. Den här lite nötiga, jag provar lite med portvinet då. Ja, den här är väldigt gräddig också. Men här. Mm. Härlig textur alltså. Mm. Okay. Alltså faktum är, jag tror inte att det är en enda kombination här ikväll som kommer att vara dålig. Det går ju liksom inte att misslyckas med när man har så här fantastiska ostar och fantastiska viner. Christer undrar, hur länge håller sig en öppnad Tawny Port? Ja, men de håller sig ganska länge i och med att de redan är oxiderade. Så stoppar du den där i kylen så är det liksom ingen fara. Det kan inte hända så mycket med den. Det är väl den portvinsstil skulle jag säga som faktiskt är enklast så att säga, hålla i öppen flaska. Det är svårare med vintage och lite sådana saker. Nu börjar det närma sig, tror jag. Det doftar jättegott av brödet. Det doftar lite gott av mitt bröd här. Då lägger jag på lite sån här. Nu tar jag också med händerna. Nu ska vi se hur det går att äta då karamellsten. Alltså denna nästan brynt smörsmakande stenhårda puck till ost. Som jag tror med saltat smör på min rostmacka kommer att vara... Vi testar. Så årets hit med Tawny Port.
Doftar gott. Men, oj. Detta är ju, från och med nu kommer det här att vara min frukostmacka. Mm. Kanske det... Man kanske inte får ha frukost portvin, det kanske är lite att ta i. Mm. Och så med det smöret. Ja, man får lite sälta. Ja.